skapa munnen. Masarap, Bella. Ayan, kain lang ng kain. Kain. Posvenska. Eta. Kain. Na, kain. Asa, eto Tagalog, mama. Dito posvenska. Dito posvenska. Na, yaso. Svenska, eta. Po Tagalog, kain. Yes, dito dia. Får man prata? Kan du prata till mig? På Tagalog? Mm. Kanin? Kanin. Säg något mer. Gatas? Gatas. Ja. Vad mer? Kaina. Men något mer här. Bara en till så. Para siyang bibitayin sa dami ng pagkain. Mama, skrito na nanong lada kasi friso na kortelma. Er det her mat, mama? Flyga som flygar till mig. Det blir fint. Kain ang kain habang may makakain. Eller hur, Bella? Mm.
mama, temon na mama. Mintuga do. Matuga. Nguyain mo. Oksen lunok, lunok. Svelya. Ah. Lunok po Tagalog. Svelya pa. Tagalog. Pa svenska, ja. Masarap yung luto ni Mamang. Vay, masarap po, Svenska. Ah? Nagutom ako eh. Yes, tago? Mama, bli hungry na do ete. Tänk att det är jättegott när de på tittar. Ja. Ser att de kommer in i. Ja. Jag tror det är gott. Mamma, varför får jag den där äter med den där vita saken? Jag sa att först att den kan vara mycket. Den kan vara för sent. Serena, Serena. Hoppas inte min vän. Okej, dags för video! Hallå! Hallå, hallå, hallå! Bella, kain na, Bella. Okej, mamma. Vad betyder kain? Ett. Sige na. Baby, jag måste... Och lite, och lite. Sige. Kan jag äta snabbt, mamma? Yung pagkain namin yung tira kahapon. Kasi kami lang, wala si papa niya. Kaya, tira yung kinakain namin. Huwag ka magkakalit niya? Mamma, jag kockar sju. Mamma, jag tycker klockan sju. När blir det klockan åtta? Mamma.